We asked people working with active student participation what lessons they learned from their work. If you are interested in working with active student participation, it can be difficult to know where to start, and for sure, there is not just one way of doing it. Jag tror att alla har olika anledningar för varför man vill jobba med aktiv studentmedverkan. Det är också väldigt viktigt att man ger det utrymmet och att man inte försöker definiera det aldrig för snävt. Allison believes an open and honest invitation is a good way to start the conversation. I think one of the most important things is to name the existing reality, to say we're used to working in these separate and clearly prescribed roles. And what we're trying to do with this project is to blur those boundaries a little bit, to complicate those roles a little bit. So I think naming that and then intentionally inviting students into a different kind of dialogue helps make it clear to students why this might be different. And then even going beyond that to say, I value your perspectives on what learning is like in my classroom. I can't know that. I can only know what it's like to teach in this classroom, but only you know what it's like to learn in this classroom. So you have a perspective that I don't have and that I would benefit from hearing. Caroline gives her reflections on how it was getting started with a mentorship initiative where more experienced students lead study groups for other students in particular subjects. Är man intresserad och vill börja jobba med studentmedverkan på det här sättet, så tror jag att det är bra att ha en plan att börja ifrån. Att man har ett hum om vad man vill göra och varför, och exempel på hur man tänker sig att man ska gå tillväga. Bra kontakt med lärare och institution, studierektorer är A och O. Vi har haft väldigt bra kontakt och får övervägande positiv respons och väldigt mycket uppmuntran och tacksamhet från hela institutionen, vilket vi blir väldigt glada för. Det underlättar väldigt mycket det jobb som vi gör. Titta sig omkring. Det finns ofta både medel och människor tillgängliga som kan och vill hjälpa till i mycket. Det kanske bara ofta krävs att någon visar den här dörren, att det finns möjligheten att göra det. Så att var kreativ, våga göra saker, våga öppna dörrar men också visa dörrar som finns, tror jag. Getting people on board can be a challenge. Showing rather than telling and building on existing knowledge and structures can be useful strategies. Mina gemensamma lärdomar av det här, det är att vill man införa någonting nytt så är det väldigt viktigt att låta de som ska bli inblandade i det uppleva det själv. Så upplevelsebaserat lärande skulle jag nog börja med. Jag skulle börja med att ordna, om det nu var barskapsarbete jag skulle introducera, skulle jag börja med att ordna aktiviteter där de jobbade på det sättet. Och jag tror att jag skulle börja, att fick jag ett uppdrag någonstans att man ville utveckla, skulle jag dels inventera hur jobbar man redan idag? Vad finns det för någonting att bygga på? Finns det några som redan har jobbat på liknande sätt som det som kanske en ledning då vill utveckla? Och bygga på det som finns, men sen ge olika viktiga personer chansen att uppleva och vidga det. För jag tror att det är väldigt svårt att gå in i någonting om jag inte riktigt ser vad kvaliteterna i det är och vad min egen roll i det. Another piece of advice is to start small. If you're new to partnership as an idea or a practice, not to take on the complete reconstruction of your entire department or program, but rather think about, could I co-create an assignment with students? Or could I co-create some kind of classroom activity with students? And you'd want to think about how to structure that, because students don't necessarily know how to do that work and can learn from you about how to teach, and you can learn from them about how they learn best. So something small and contained, and then as that grows and maybe you have other partners join you, then it can get bigger, but start small.